Och mycket välkomna till kvällens program. Ni som såg oss förra veckan vet ju att jag då befann mig på Jagaren Småland i Göteborgs hamn. Jag befinner mig även på Jagaren Småland idag, men vi är på väg in i Smögen. Jag lovade ju, jag kapade ju hela båten och bad dem köra upp mig, och nu är vi nästan inne. Det har varit en smal risk för skörbjögsrullningar på vägen, men jag har klarat mig. Jag har mätaren här, den ser bra ut, tycker ni inte? Så jag ska runt och kolla lite grann vad som finns att göra här. Jag har hört att det är ett väldigt drag här uppe, i alla fall på fiskarna. Livsfarligt här ute. Det var en småländsk bergsget som hade irrat sig omkring bort här. Ska inte finnas i de här trakterna egentligen, tycker jag. Jag letar efter sommarstugan, det går inte så bra. Vi har E6an och vi har vattnet, och så är det väl här någonstans i det området bör den ligga. Det ser väldigt fint ut, jag tror att vi kan hitta dem ett ögonblick. Ska vi se vad det var som kom här då? En kvastblomma. Väldigt sällsynta så här årsock i den här miljön, men vi har lyckats bra så här. Långt, lite smått, trevligt. Jag är lite rädd för geten bara. Jag går vidare en sväng. Vi ser om vi inte kan hitta den där stugan någonstans. Jag hittar den inte. Jag hör massa oljud överallt också. Jag vet inte vad det är frågan om. Det är... Nu. Vad håller du på med? Nej, jag vallar kor här. Ja, var är alla kor då? Ja, jag undrar det faktiskt. De är borta, jag har vallat bort dem, tror jag. Ja. Så att det är lite jobbigt för mig. Ja. Men du jobbar med det alltså, eller? Ja, det är min första dag också, så det är lite, känns lite jobbigt. Ja. Vet du var min stuga ligger någonstans? Nej, men vadå? Har du en stuga eller? Ja. Det finns ju många stugor här alltså. Jag vill ha min stuga. Ja. Följer du med och letar? Ja, kan ju hjälpa till lite. Jag känner ju till ängarna här lite. Kanske du kan spela på invigningen också. Jag tänkte jag skulle bo där idag för första gången. Ja, slutar ju snart här, så att visst. Ja, då får vi skynda oss då. Okej. Okay. Ja. Det var lite jobbigt att ta sig ända upp på toppen här. Du verkar svettig också. Ja, jag är inte van vid sådana höjder direkt. Nej. Nej. Om det inte hade varit den här kraftansträngningen, så hade jag trott att det kanske var så att du gick på droger. Jag vet inte, du vallade saker, du kanske går på kokain? Nej, inte kokain, nej. Nej. Jag hittar inte stället. Nej, det är ju det. Vad ska vi göra då? Jag vet inte. Går ju båtar när de kanske vet och åker där. Du har väldigt snygga kläder alltså. Jag vet inte. Visst. Ja. Är det senaste nytt ifrån här? Jag köpte dem i Bosnien faktiskt, jag har varit där nu. Ja. Kan man få tag på liknande, tror du? Ja, det går säkert, men det är svårt, men det finns väl, tror jag, kvar. Nej, men vi kan inte bara roa oss hela tiden. Nej, det är för gassigt. Fortsätter vi nu så slutar vi aldrig. Nej, det... Vi har ju saker att göra här, va? Måste hitta stugan också. Ja, fina kläder du fick tag på. Ja, jag känner en kille som bor där nere. Ja. Här är den. Okej. Var är vi? Ja, vi är väl strax utanför Göteborg här, va? Någonstans. OK står det kanske. Jag vet inte var vi. Vad är det? Ja, det är väl den. Min? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag vet inte hur den ser ut. Jag har inte sett den. Så att... Ja. Nej. Det är ju inte klokt det här alltså. Jag har betalat nästan 1 miljon kronor för det här. Det är ju nästan inte skötomt än, så jag förstår inte vad det är frågan om. Jag måste skaffa ett jobb. Vad gör du där? Nej, jag övar här. Upp
därifrån. Du ska ju hjälpa mig att skaffa jobb. Jag måste ha pengar till lånet. Kom igen nu. Har du inga pengar? Ja, då kan man det här också. Det är inga problem det här, inte? Nej. Kanske du märkte, du är lite stursk och kaxig och sånt. Nej, för att du ska spela. Men en sak till undrar jag. Du snackar om alla tjejer du får och så. Ja. Vad är det för trick du gör? Hur ska man föra sig? Man får ju klä sig ordentligt, bara propert så brukar det hålla. Men det har du gjort nu, så att, ja, tycker du, det ska gå bra. Ja, men jag har inte fått något jobb än. Nej, det är svårt alltså. Vad är det som ligger där borta? Det är en bro, tror jag, som man kan åka under och över. Är det någon som sköter den? Finns nog någon där, ja. Jag tror det. Så han behöver lite hjälp. Ja. Nu har jag hjälpt dig. Ja, visst. Korna är ju här borta. Ja. Akta dig för dem. Mm. Hur har du hunnit ända hit? Nej, jag är van med de här markerna. Du är väldigt fin i ansiktet. Har du använt kosmet, Ica? Ja. Nej, det var jag faktiskt inte. Var är bron? Den är här bort. Bakom kon. Ja. Tack. Hej. Som en sann naturvän och väldigt förberedande människa inför nya arbeten så kollar jag vattennaturgrejen här och ser så att alla arter är som de ska. Det verkar så, det här är en ål. Det finns som sagt väldigt mycket olika fiskar här. Det är bra att veta det innan jag ska upp till gubben här i bad där. Så jag går väl då, så kan ju ni titta på lite fisk. Det finns här i. Ja, men god dag i stugan. Jag tänkte jag skulle jobba här ett par dagar. Ja, visst. Det är okej? Okay? Ja. Bestämmer jag själv vilken lön jag får och sånt där? Det är jag van vid att göra nämligen. Jag tror du bestämmer allt. Ja, vad trevligt. Ja. Jättebra. Då tänkte jag, du kan stå här och sköta grejerna så länge lite. Så går jag runt i, oj, och inspektera lite grann. Jag tyckte att det verkade vara lite brister här och där. Lite fina grejer ligger det här, perfekt. Så går jag ut och kollar, ropar jag på dig om det är någonting som du inte förstår. Och tejp och det kan behöva, man vet aldrig med den här bron. Står du här och tar men, lite ja, då? Ja. Men går man inte ut på bron bara? Nej, nej. Nej. Jag ska inte, nej. Ja, nej. Du kanske kunde köra lite tystare, jag håller på att jobba där. Det skulle alltså vara en högtalare, men det kommer ingenting ur den. Måste innebära att det inte är någon högtalare utan den är bara uppsatt där för att skrämma någon. Det blir minus. Ja. Ja, det var väl bra att du stod kvar här uppe. Jag har gjort lite anteckningar här på saker som jag inte tycker funkar med bron och sånt där. Du kan ju läsa igenom dem, jag lägger dem där borta till dig. Det återstår egentligen bara en sak nu för mig. Jaha, vad är det då? Det är ju att få köra själva bron också. Aldrig. Men jag kan ju allting annat. Jag kan väl, behöver inte hålla på och läska mig så om jag trycker på knappar. Jag kan väl få prova själv. Nej, det går inte. Det är bara jag som får göra det. Lite trist när det blir på det där viset. Nu har jag lärt mig hur man gör allting. Oj då, signalerna gick igång. Det var värst som man kan när man trycker på öppna knappen. Kanske ska ha ner dem här också så funkar det bättre. Jag tycker inte det ska vara så orolig. Trycker jag en gång till här. Tycker det såg väldigt bra ut. Öppna, ska vi se, båtarna är redo. Ja, kommer några utan flytvästar. Det får vi skriva upp numret på de gubbarna där. Ska de få böter lite senare. Nu ska vi se, nu trycker jag en tredje gång. Men titta vad som händer snart här. Den går igång, verkar det så. Och det låter lite grann om grejerna. Jättetrevligt. Perfekt. Oj, oj, oj.
ju så här att när man är på såna här konstiga ställen uppåt kusten så pratar de ju väldigt annorlunda. Jag har en liten ordbok med mig som jag fick av min morfar som är jättebra, som man kan lära sig det här inhemska språket och kommunicera med gubbarna. För jag ska ta mig bort till fiskmarknaden. Jag blir så sugen på fisk helt plötsligt när man går av här och känner alla goda dofter. Jag ska se om jag träffar någon som jag kan fråga. Här sitter någon. Du, jag tänkte att du kan ha en liten grej med måvar och det sol och det havet och det bra grejer och det fint och tjejer och grejer som händer. Och så fisk och sånt där, lite hungrig mögen och så här. Var ligger det? Ligger där borta. Det borde. Ja, här verkar det vara fisk och grejer. Vi ska se aktion. Fisk, ja. Ska vara trevligt att se hur det går till när de kränger av lite grejer här då. Malört och tungsberg, ja. 70 kronor, 1, 2, 3, 4, 5, 25, 50, 75, 6, 7, 25, 50, 75, 8, 9, 8, 25, 50, 75, 1, 25, 8, 1, 50, 75, 2, 25, 2, 50, 8, 2, 50, Ekelö. 16 kronor. Två lader kvar, 70. 70 kronor, 1, 25, 50, 75, 2, 25, 50, 75, 3, 25, 54, 25, 55 och 25, 50, 75, 6, 25, 57, 77, 25, 50, 75, 8, 25, 50, 75, 9, 79 kronor, BRS. Vilken lukt det var där inne. Jag har fisk här också. Till vem då? Nej, du har, det här ska du ha. Får jag det? Vad snälla. Mm. Det är inte nog med att man får se hur det går till på auktionen. Man får nej, grejer det också. Det kostar nog lite också. Ja, jag har inte köpt något. Ja, det står 30 backar till här inne. Så. Var har du lastbilen? Kom igen då. Vad håller du på med? Nej, jag spelar för de små fiskarna. Varför det då? Varför står du och spelar nationalsången för dem? Nej, det var storfiskans vals det här. Du ser ju hur de ser ut. Du menar att de blir bättre av det då? Ja, det är de här partierna här bak skärten. Problemet är bara att vi ska sälja dem också. Vi har 35 lådor. Ja, spelar igång då. Det är ditt fel. Ja. Ja. Lira på då så får väl jag se om vi hittar någon lösning på det här problemet. Mm. Ja men välkommen. Hejsan. Hej. Vad kan jag hjälpa dig med? Ja, jag har lite grann jag kan hjälpa dig med, ser du? Asså? Jag vet hur du kan utöka dagskassan här på ett mycket bra sätt. Kom, skriv grejer. Fint. Kan du sälja här förutom allt annat? Vi jobbar med kläder, vi vet du. Ja, men det här är klädsamt och fint om man är hungrig och så. Och det är ett bra alternativ när man försöker utöka sortiment och grejer så funkar detta bra. Mm. Ja, men det luktar inte så bra, vet du. Har vi avhjälpt det? Ja, varför inte? Nej, jag tror inte på det där faktiskt. Jag tror kläder är bättre. Vad tror du? Ja, men skit i det då. Ja, jag tror det. Trevlig sommar. Hej, hej. Ja, här står du, ja. Affärerna går lite trögt, så jag har inte så mycket att göra. Massor av grejer kvar. Nej. Vadå nej, det ser jag ju. Du behöver lite extra tillskott. Ja, det, ja, lite. Du behöver lite extra grejer för att få fart på grejer. Kom igen här, upp med detta. Fina fisken. Va? Ja, det är en chans. Varför inte? Det är fina. Nej, det är ju ordnande. Med bröd och senap. Va? Så där. Smaka? Nej. Ja. Nej. Nej. Ja. Hä, är du säker? Ja, jag är säker. Jag får ringa någon myndighet. Jag får ringa landsfiskalen, tror jag. Landsfiskalen, ja, kanske. Ja. De vill nog ha. Nu får du en chans till. Ja. Sälj den lite då så tar jag din trombon. Okej. Okay. Tack så mycket för hjälpen. Ja, jättesnäll är du. Ja. Här står en gubbe. Vad jobbar du med? Jag säljer fisk. Jättebra. Då har jag något åt dig. Färsk årgång också. Ja. Från i år.
Fina grejer. Nej, sådana grejer vill jag inte ha. Det ligger illa som att sälja till en fiskare. Till en fiskare? Det kör vi. Det tycker jag inte är först. Spelar du golf också? Nej, jag drar fisk med krogen. Ja, på krogen. På krogen. Ja, det drar vi. Ja, det gör vi. Ohoj! Hej du! Hej! Vad är du förut? Jag har lite grejer med mig här. Jag vet inte om du har sett sådana här förut i havskatt och lite torsk och lite grejer. Är du fena på sånt här eller? Du, kan du få det till havskatt och torsk så vet inte jag, men jag kan få till en haj och en makrillar. Haj? Det ja, det är en vanlig svensk pigghaj. Ja, det kanske det är. Ja. Men det verkar fin. Vad vill du köpa dem av mig? Köpa åt dig? Ja. Det har vi till agn. Jaha. Så det... Men det, kan man inte ha det till det då? Kan du inte använda det när du fiskar kanske? Jo, vi kan ha det agn, men det är mycket enklare. Vi fiskar det agnet själva. Ja, men vad agnar du med när du fiskar agn då? Det behöver vi inte något agn. Då har vi färdig grejer till det. Jaha. Ja, men så det ligger bra att du går med ut och ser hur det går till. Ja, okej då. Jag lägger havskatten här då. Jag blir alltid lite orolig när jag är på sådana här stora fartyg. Har du svetsat fast bogvisiret? Ja. Det har du gjort? Ja. Ja. Enda nackdelen är att på en träbåt där finns inga bogvisir. Ja, men då har du ju inte svetsat fast det. Nej, helt rätt. Då är vi illa ute. Jag tänkte nämligen eftersom det blåser lovart sydkuling så är det lite farligt när det rullar också. Nej. Det går bra. Det är bara det att du har fel kläder på dig. Jaha. Du får ha lite grann bättre grejer att fiska med när du ska fiska. Så det är borta och rigga om. Jaha. Och få på dig en hel stass. Ja, okej. Okay. Hissar du seglet då? För det ser jag inget än. Nej, vi behöver inget heller. Okej. Okay. Vi ska nog ta oss fram ändå. Ja, okej då. Det här är ju inte ett sånt där spö som jag är van vid direkt. Jag har ju mer raffinerade grejer, lite ABU och framförallt löper det alltid lättare på den som jag har. Det gör det inte här. Och det är lite tungt lod också. Det är inget lod, det är pilk. Men pilk, då har man ju inget spö. Jajamän. Det är en pilk. Ja, och det är ett spö. Just det. Och så har vi kombinerat de två grejerna. Just det. Ja. Kan vi agna lite grann med sånt här på då? Är det så? Du, bry dig inte om något agn överhuvudtaget. Nej. Släpp i sjön och fiska. Ja. För det fungerar bäst som det är. Ja. Vi provar väl det då? Ett tag i alla fall. Här har du. Släpp ner. Ja. Se där, ja. En mört. Mitt ute här i havet. Ser väldigt, väldigt fin ut. Du kan väl hänga där lite grann. Jag vågar ju inte ta loss den här. Var är min producent någonstans då? Här är du. Har du fått napp? Det är en liten torsk. Ta den då. Nej, jag tar inte den. Det är en mört. Jag tar inte den. Det är ingen liten mört heller. Den passar ju i fiskeguiden. Vi får nog ropa in Bernt tror jag. Ja, Bernt. Vad är Bernt? Vi har en sån. Bra va? Vågar inte ta i fisk. Nej, jag tycker det är stackars törsk. Det är ingen fisk, det är en mört. Det är en törsk. Ja, en törskmört. Min låda då va? För att jag har ju lite grejer i lådan. Så kör jag vidare med den här takten så är den ju full om en kvart. Ner igen bara, kom igen då. 18 meter, rappa på, ja. Där har vi den. Jag märker det, Bernt, du har ju lite svårt med alla knoppar och knutar och sånt på båten så jag tänkte lära dig lite grann. Jag har förresten tvinnat det repet själv, har inte hunnit med i allting, det är en liten bit kvar men jag ska göra det sen. Om du tar upp handen så här så ska jag lära dig en pålsteksvariant då. Det är en väldigt enkel som går lätt att ta upp. Det är den och så in så under. Det är en lätt va? Så den kanske du har lärt dig nu. Det finns ju svårare varianter också. Jag lärde mig en när jag var utomlands en gång i Skåne. Då gör man upp med handen igen här ska du få se. Då är det liksom fast i tre varv först så här för att det är betydligt mer säkerhetsavstånd på den. Så, kan du lära dig det. Jag kan förknoppa några för dig så att du bara har att sätta på dem sen. På
Låter bra, va? Det låter väldigt bra. Vad man kan egentligen. Jag såg att det var lite slapp kuling ute. Så att du får ta det försiktigt just genom det här lilla skäret här. Det är egentligen bara en sak som återstår för mig. Jag har gjort allt på den här båten och kollat så att allting funkar, och det gör det hittills. Så jag tänkte jag får köra en sväng också. Jag kommer aldrig på frågan, Gosse. Det är inte du kapabel till. Jag? Du kör båten? Du har inte sett hur fint jag har klarat allting annat. Det har gått med nödrop, men köra båten klarar du inte. Så det är ingen idé. Jävla otrevlig typ. Ja, i serien människor som inte gör som Staffan vill så kan vi tillägga ytterligare en bäntepojken här. Han har inte varit riktigt snäll, det märkte ni förut. Och det är ju så här det går när man inte gör som jag vill, men jag får alltid min vilja igenom på något vis. Nu är det så här, nu styr vi dit som jag tycker då. Ja. Har du lärt dig att vara lugn och trygg? Där kommer du aldrig ur, för det är ingen du försöker. Sitter du där och tar det lite lugnt så ringer jag sjöräddningen och säger att vi är på väg västerut nu med nord-sydlig riktning. Styr lite grann, allting funkar. Det är bra, nu kör vi. Kan du stå där uppe i grunden, dina missöden? Kanon.